การปีใหม่ไหมการเพิ่มสกอร์ในโลกสัตว์ตอนนั้นเองไปซื้อคอนเทนต์โทรมาในชั้นเหลือซื้อมาเองไปไปสบายเงินสอนไปสินักแรงสอบเรียนวิทย์ก็ได้ตามมาสอนเนี่ยไปกินมันเพิ่มสิบแบงค์โคลด์เตอร์ก็สบายผมมาเสียอีกสองเดี๋ยวเราไม่บ้าไอ้พี่จะบอกนะแม่บอกเรื่องผมมาสองสองเดี๋ยวสนุกเกี่ยวกับโยนีบ้าสองผมมาสักเดียวผมมาสองสองสนุกครับเนี่ยมาเสียอีกสองอาจจะบอกสิเราเป็นนี่พี่So I won't tell this for her. Oh, no, of course. That's his new baby stack, yeah, I don't know. It's new, you're S, isn't it? Oh. Oh, I had to have a bang with him since he came out. He must ask us on. I'll look out to him. Yes, I'm a bank here, so you know. Stop that. Lee, please. Put my sauce cast on, Harley. It's a knockout, mate. Oh, I want to start an Easter. Matt Eriksson. Bengt Anders. Yes, I think it's a knockout. Thank you, Chris. Oh, thank you. Oh, to tell it again. Oh, Sam, to him, but... Oh, Paul, some of them are going to be. Oh, you're on Eva's own. Yeah, yeah. Oh, that was for you. Oh, Mark, Sam, I'm not. Yeah. Oh, that was like it. Vad här har vi gänget, det var tydligen i klubben. Ja, vi gissar på landsvägslöpning, ja det är absolut igen det här. Det är runt en mil det här. Och sen under tiden håller vi på pilotplatsen, det har sig styrst av. Vi satt, det har inte behövt den steg emellan. Nu är jag inte på Arne Svensson. Jag kommer inte ihåg hur vi gjorde det här. Hur vi kunde följa det här. Det ser ut som vi... Tar från en bil. Bengt Järnhäst. Lennart Berg är det där. Johan Karlsson. Undrar inte Johan min det här. Just det 30 år nu.
放送って消して朝の免許は消えます。Jag var Stensjö när det var övervån på den tiden. Det var så mycket saker jag var i detta klubba. Ja, se här ut. Jag vet inte jag är liksom för dag. Och så Owe Björkman, den sanne supporten, är verkligen något. Så han cyklar med dem. Alla hästar. Känd frisportare. Andrea Mattisson, nu är det Halmstein. Nu kommer han, det ser ut som det blir en seger. Han såg till Kristiansson då förstås. Det är inte långt efter nu att göra, va? Ja, där. Nu tar han sitt första VM-silver där. Ja, han drar ju 100 meter efter på 3 mil. Det är riktigt uppgång. Ja, men jag tror vi ska pampas vidare nu ett par år. Det tog bästa skolan. Ja, vi har startat här. Först han mot Dan Pedenby. Precis göra Morgan Hell då. Han har sett sina bästa då Morgan Hell, men nu är det Fahmer då. Det var inte lätt. Björkman, Fahmer då. Det var inte roligt att svänga mot Fahmer. Oj, oj, oj. Ja, det finns en till. Ni ser rätt så trevligt, det är så ni skiner in. Jag har lämnat den till här. Det är Larsson, ordförande här då, priset.